Hej, det är jag som är Göran. Jag är 40 år gammal och jobbar på posten. Jag har varit mobbad hela mitt liv och jag har aldrig haft några vänner. Det där är Claes. Han har mobbat mig i 33 år, ända sedan första dagen i skolan, när vi gick i samma klass. Varje morgon så puttade han mig i trappen. Nej! Mitt halsband är borta! Nej! Jag ska hitta den skyldige. Var det så lukt jag brän?
God dag och välkomna till Dagens Nyheter, klockan är 13.37. Idag har vi tidigt nämnt från postkontoret i Gregorg, ner eller upp, det beror på vad man ser på. Fyra dog och en överlevande. Nu ska vi se om vi har någon bild på den här överlevande. Polisen har en misstänkt för denna mordbrand. Vi ska se om vi hittar någon bild på den misstänkte. Mitt namn är Peter Niklas och det här är Dagens Nyheter. Göran, det var jag som tog halsbandet. Jaså, det var du? Jo. Sometimes something beautiful happens in this world. You don't know how to express yourself, so you just gotta sing. Guys! Dogge, det kan inte se! Det kan inte gå, för fan! Idag, vid tolvtiden, bland posten, eller hur? Det beror på man säger på det. Det är fyra dog och en över det. Nu ska vi se. Nu är det för kvällsnyheten, och klockan är 13.37. Idag, bland posten, upp. Du kan inte prata! Hända, dra! Kör. God dag till kvällsnyheterna, klockan är 13.37. God dag till kvällsnyheterna. Nej, nu kör jag. Nej, vänta. Nej, nej, nej. Nej.